Och jag har som mål att bli världens mäktigaste kvinna. Jag vill vara på omslag på Forbes number one. Isabella Löwengrip är bloggaren som blir superentreprenör och utsett till näringslivets mäktigaste kvinna av Veckans Affärer. Efter en tuff höst med två stalkers och en ex-pojkvän som gick i personlig konkurs efter uppmärksammade värdepappersaffärer bjuder hon nu in Expressen till sin 30 miljoners lyxvilla i Stockholm. Nu säger hon sig ha lagt den jobbiga hösten bakom sig. Men någonting som har varit positivt ur det här utan att, är ju att vi har idag ett helt annat säkerhetsupplägg kring mig. Och jag känner mig trygg och har hittat tillbaka till vardagen. Och ex-pojkvännen finns inte längre i hennes värld. Vi reste mycket, alla gjorde roliga saker. Så som man gör när man lever i en relation, man hittar på roliga saker tillsammans. Sen baksidan av vad som för sig går liksom bakom kulisserna, det visste jag ju inte om. Det är därför hösten var så tuff. Ni har ingen kontakt idag? Nej, men det har vi inte. Och du kommer aldrig ha någon kontakt med honom i framtiden heller, tror du? Som det ser ut så nu, nej. Vinkyl, jag har investerat i champagne, så det är lite kul. Men det här är inte klart då. Mm. Och även fast jag inte dricker vin så är det trevligt att kunna bjuda på vin. Vi tittade ju då i dina bolag, Expressen gjorde det, jag var ju en av dem som gjorde det också. Och då hittade vi ungefär då ett eget kapital på 10 miljoner kronor då. Hur kommer det se ut nästa år? Det är ju högre än så. Men det är ju så, det är otroligt häftigt att kunna vara tillväxtbolag och ändå vara väldigt lönsamma. Hur mycket skulle du säga själv att du är god för om du räknar ditt varumärke och så? Ja. Men det är ju så, räknar man bolagens värderingar, så vad bolagen är värd, så är det nog 1,5 miljard. I villan omges Löwengrip av 7 medarbetare och det är just samarbetet hon anser vara grunden till sin framgång. Det som är min styrka, det som gör att jag alltid är number one på allting, är att vi är idag ett eget produktionsteam. Vi är idag ett eget mediehus. Varför är det så viktigt att bli störst och bäst i världen? För att det är så få kvinnor som vill bli störst och bäst i världen. Så jag tänker att det behövs några fler sådana. Och jag har som mål att bli världens mäktigaste kvinna. Jag vill vara på omslag på Forbes number one. Och det handlar inte om att jag vill sälja fler schampo, balsam och deodoranter varje dag. Utan det handlar om att vad kan man göra när man är så inflytelserik? Kan man få fler kvinnor att ta hand om sin egen privatekonomi, starta företag, förstå att man kan ha barn och karriär samtidigt? Löwengrip har fått kritik, främst på sociala medier, för att hon bland annat ska ha blåst upp i söksiffrorna på sina sajter. Men det är något hon snabbt avfärdar. Jag tror folk försöker få det se ut ibland som att det vore ett luftslott, att ingenting finns egentligen. Folk säger att jag inte äger mitt eget hus eller att bolagen egentligen går med förlust. Alltså folk försöker alltid hitta saker och ting. Och det är väl en del av den här svenska avundsjukan och lite jantelag, att det är en ung kvinna som gör allt det här. Känner du dig ensam? Det är en stor och svår fråga. Men jag tror att alla människor har sina personliga utmaningar. Och det är väl kanske min utmaning som jag får jobba med i livet.